Ja, vi har fått gädda igen här på Östra Svan. Jag försöker ta upp och släppa tillbaka. Ja. Vi släppte tillbaka gäddan och var lite för lita. Nu har vi fått napp igen. Lita, ja. Åh gud, så lita. Ja. Sen får du släppa tillbaka den. Ja, men. Rättligen står jag. Släppa tag i. Har du fått napp igen? Lita, lita, ja. Jag får ta lösa. Ja. Släpp lösa. Det är det. Nu kan du till med något. Släpp lina. Här. Ja. Hej då. Fiskelycka idag. Nu ska vi åter i vattnet.